När Danny gästade oss här i Nyhetsmorgon i höstas så var succén ett faktum med hans svenska låtar. Så som i himlen, Brinner i bröstet och såklart Dör för dig. Som jag dör för dig, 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 för dig. Jag skulle dö för dig, för dig, för dig. Jag skulle dö för mig, som jag dör för dig. Ja, mysigt. nu sitter vi och sittdansar. Vi skojade om det förut lite här tidigare i morse att det ska vara dansförbud nu. Det ska upphävas. Att, I veckans snackisar så var det då att spontandans på lokal och sådär, det förbudet ska tas bort. Så har det varit förbjudet? Ja, det har det varit. Jag har nog alltid skitit i den regeln. Ja, man kan få upp till 6 månaders fängelse. Det skulle vara ballt att sitta i fängelse för att man har dansat för mycket. Liksom. Jag tar den. Bakom galler jag tar den. Spontandans. Can't handle myself. Du, Danny, grattis får jag säga. Så kul men så mycket bättre. Ja, tack. Väldigt roligt. Och jag såg också att du själv sa så här, varför har de inte ringt tidigare? Lite skämsamt, men... Ja. Här är ni, här är vi. Ja, det ska bli jättekul att lära känna de här människorna. Ja, vem ska göra Dör för dig då? Ja, det undrar jag också. Vem ska göra In the Club? Amazing. Alltså, jag skulle vilja se Fred göra In the Club. Ja, det hade varit något. Kanske Jill Johnson gör Amazing. Ja. Det ska bli jättespännande att se hur allt kommer låta. Mycket kul. Har du börjat jobba lite med det redan? Det har jag verkligen. Jag sitter nästan i studion hela tiden och putsar och petar på de här verken som det är. Det är fantastiska låtar. Och så ska jag ändå respektera artisten men hitta mig själv i den. Så att jag försöker skriva om och jag måste känna det jag sjunger. Annars kan jag inte framföra en låt. Men får du välja själv ändå? Ja, det får jag. Och står du lite först i kvarn också, eller? Ja, så är det också. Men man måste ju... man måste ändå dela med sig av låtarna. Man kan inte bara roffa åt sig alla härlighet. Nej. Det finns mycket bra låtar. Det är kul. Kul att göra varianter av låtar som redan finns och sen bara skruva till dem. Det är skitkul. Vad är mest nervöst då? Att tolka de här eller också att bli tolkad? Nej, det är nog att tolka artisternas låtar och fortfarande känna att man har respekterat dem. Att man inte går alldeles för långt ifrån deras verk eller att åtminstone finns någon... att man har respekt för deras konst. Verkligen. Och sen så sitter man ju ändå där sen och så ska man se på reaktionen. Och exakt, det är fattigt. Men det ska nog gå bra. Ja, och sen har du ju faktiskt redan börjat också. Ja. Vi tittar på hur det gick. Öppna din dörr och säg att du vill ha mig här. Säg att du inom dig bär bara kärlekens röst. Jag ska öppna min dörr och ge dig varje dag igen. Leva här för sanningen. Låt mig bli den som öppnar din dörr. Ja. Alltså wow! Jag kan bli lite sur att folk inte sa åt mig att jag skulle klippa mig. Ja, och det tänker jag tänker på när jag ser den där. Bra, du sjöng den. Tack snälla. Det var jättekul. Ja. Och den kvällen så satt faktiskt Malin i publiken. Malin Bergen, alltså. Ja, just det. Hon kom ju senare. Ja. Och Tommy ringde mig efter den finalen och jag var helt paff. Jag tyckte det var så ballt att få snacka med Tommy Nilsson. Han är grym. Coolt. Och nu ska ni få göra Så mycket bättre tillsammans. Det här var ju 10 år sedan, Idol 2006. Och en del är Så mycket bättre, det är också att man blickar tillbaka på sin karriär någonstans och gör nedslag och tänker till kring vad man har gjort. När du tänker tillbaka på det här då, 10 år sedan, förutom klippningen, vad har hänt med dig? Allt tror jag. Det är ett helt annat kapitel det där. Det är knappt så att jag känner igen mig själv. Men det var kul att få vara med där och kastas ut i ett äventyr som det här är. Och någonstans har man lärt sig att bli artist genom att stå på scen och bara erfarenhet. Det är riktigt kul.
Men och när du var här senast så pratade du om lite att du hade nästan velat ha en mentor. Ja. Alltså jag har ju haft en mentor genom alla år, en kille som heter Thomas Löv, som vi har bollat, och han har varit är fortfarande min manager. Men jag tror att det viktigaste när man kommer in i väldigt tidigt i artistid så måste man ha någon att bolla med. Man kan inte göra det själv. Man tappar bort sig själv väldigt enkelt. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag. I den där dräkten som ni kommer få kolla på strax. Ja, vi fick ju faktiskt en hit i studion idag. Ja, det är ett kärt återseende. Är det det? Det är lite skräckblandad förtjusning som jag kollar på den. Det är liksom så här, jag får ångest när jag ser på den. Men samtidigt, det är jävligt mycket ambition bakom den där dräkten. Det är det verkligen. Ja, vi var ett gäng som verkligen kämpade för att få ihop den där. Ja. Men det var kul. Den kallas ju för dödsdräkten till och med. Dödsdräkten, ja, den gick under många namn. Men när du sitter här idag tänker jag, så är du så långt från den direkt man kan komma nästan. Ja, jag kommer inte in i den här heller tror jag. Är det längre. så? Men vem var du då? Jag var ganska självupptagen under den tiden. Jag var så fast liksom, målmedveten på ett lite obehagligt sätt. Hur kunde det yttra sig? Nej, men det var, jag tror att jag tappade bort liksom, anledningen varför jag höll på med musik. Jag jagade någonting som fanns utanför mig hela tiden. Och när man sätter ett mål som är liksom, det är bra att ha mål och höga mål, men du måste hela tiden ha det inre kompasset och förstå varför du gör det. Och jag tror att Amazing handlar så mycket om att visa andra saker. Jag tränade till exempel inte för min egen skull, och jag tränade för att andra skulle tycka om min kropp. Det var väldigt mycket utseende, det var väldigt mycket yttre faktorer som jag strävade, jag splittrades för att jag letar efter saker utanför mig själv. Och det var nog nödvändigt för mig att göra den omvägen jag gjort för att fatta vad man ska göra. Man ska bara ha kul och göra det man gör för att man tycker om det, inte för att någon annan ska tycka om det. Och när upptäckte du det då? Vad var det som blev vändpunkten för dig? Just att jag inte vann tog jag väldigt hårt, för att jag hade sånt jävla hårt mål. Att jag skulle vinna, och sen hade jag visualiserat att jag liksom hade redan gått vidare i nästa tävling. Alltså, och det var Loreen som vann det året. Men du var så säker på det? Ja, men, såklart. Och jag är en sportsman på det sättet. Jag går inte in i en tävling och tänker, men jag kanske kommer topp 1 eller 2. Fan, du vet, jag ska ju vinna. Men den örfilen jag behövde den knäppen på näsan, för den gjorde mig ödmjuk inför hela artisteriet, och bara, jag fick ta några steg tillbaka och tänka efter vad jag sysslar med och revidera om vem jag är och vad jag faktiskt vill. Och jag flydde egentligen till USA och höll på med en karriär där borta. Men du var där i 2 år? Ja, i 2 år var jag där och drog igång en grej som gick vägen också. Men jag fick en bekräftelse där borta som jag behövde, och när jag fick den så kunde jag landa på något sätt. Jag behövde någon slags klapp på axeln att jag duger. Och det har varit en drivkraft i min karriär, i mitt artisteri, att jag måste visa att jag kan. Och bara för att jag strävar efter att jag vill visa att jag kan, så snubblar jag hela tiden, förstår du? Man gör knut på sig själv. Vem är det som du söker den här bekräftelsen av idag då? Eller vem får du det av? För att alla behöver ju det. Ja, jag tror den grundar sig i att det är ganska ounikt i mitt fall. Vi artister har väl alla någon morsa som stack eller någon farsa som stack. Men därifrån vad var det kommer... för dig? För mig var det min pappa som inte fanns där, och jag ville alltid ha hans bekräftelse. Men idag är vi svintajta och vi har snackat ut om allt, och det är jättebra. Men jag fick... Just att han inte var där, så har jag hela tiden sökt en bekräftelse. Och det har gjort mig till den jag är. Men när jag kom på det, då föll polletten ner. Då kunde jag snacka med farsan. Jag fick det här kontraktet i USA som jag sökte efter. Men det var egentligen pappas godkännande. Det var inte ett kontrakt jag egentligen ville ha. Jag vill bara vara nära mina vänner.
min flickvän, min familj. Jag vill vara på Södermalm. Jag vill äta glass. Det är det enda jag vill göra. Jag vill inte ut i världen och inte kunna gå ut på 7-Eleven och köpa en Snickers som jag vill. Jag vill ha ett vanligt liv. Och det får jag här i Sverige. Dina svenska Exakt. låtar också. Och det var där jag kände bara, men jag åker tillbaka och känner mig nöjd nu. Och är glad i livet. Jag vet inte, jag vill verkligen bara ge det som ett tips till alla där ute som drömmer om att samma sak som jag hade, liksom, and then the world. Ja. Det är inte fel att ha det målet, men ibland kan det vara rätt skönt att vara en stor fisk i en pöl. Ja. Förstår du vad jag menar? Istället för att vara en litet yngel i ett hav. Och jag trivs. Jag är så lycklig och nöjd. Och jag märker att när man mår bra och utan att försöka... Alltså, det finns någon slags jantelag i Sverige som också dämpar människor från att uttrycka sin lycka. Alltså, om jag säger att jag är lycklig och nöjd med mitt liv så kan det finnas folk som bara, fan vad drygt. Ja. Men det är inte drygt, utan man måste vara stolt och älska sig själv och bara, och när man gör det, då går allting vägen. Och så smittar det av sig också. Det gör det verkligen. Jag Och tycker så sitter det något på fingret där också. Ja, sånt här kommer då. Om man är lycklig, då friar man. Jag håller med, det är väldigt bra. Eller hur? Ja, Fist man på den. verkligen. Och hade du ringen med dig då på Kilimanjaro? Yes, jag hade den nerpackad i sovsäckar och jag flyttade på den varje dag i packningen för att... Gud, var du inte jättenervös då? Jo, för Molly och jag, vi liksom bodde så här. Ja, man rotar i varandras grejer liksom. Och det finns inga skrupler, liksom. man går runt och lever i... Ja. Och det i här en sovsäck. äventyret verkligen som ni gjorde var ju för Barncancerfondinsamlingen som Exakt. Aron hade startat. Exakt, en fantastisk kille som tog det här initiativet. Vi var 25 människor som drog upp på det här berget och försökte bringa uppmärksamhet kring cancer då. Och samlade in över 1 miljon med den här resan. Och så passade du på att kröna det med ett frieri. Jag skulle säga att det var det enda som fick mig faktiskt att verkligen palla komma upp. Det var mycket tuffare än vad jag trodde. Ja, men då hade du ändå det i sikte där. Fantastiskt. Det var riktigt nice. När gifter ni er? Ja, någon gång kanske nästa år, jag vet inte. Vi är lite sådär. Nej, ingen satta datum? Nej, vi är ganska dåliga på att sätta datum med allt. Okay. Ja, ni får spika det snart så får ni komma tillbaka.